så jag tog mig in i gamet. Efter 5 år borta kom jag in och då kokade hela scenen. Ni har säkert sett den här historien på TV när en underdog steppar upp och mosar hela spelet. Ni har Little League Delivery, spiller tid på att försöka bli någonting i industrin. Ni kan följa direktiv, fila på en rim teknik, men inom sinom tid gör ni kanske från ett jujukort till limousin. What's up, man? Red, vi är tillbaka i huset. Hur mår ni? Yes, yes, det brinner som vanligt som hostar. Stor shoutout till Dub CNN, Digital Dirt. Check us up på theozonebattles.com. Såklart, riktigt feta t-shirts från Dirty Gorilla.se. Check that out. Riktigt tunga grejer. Tack så mycket för sponsringen, all that ish. De må höra right in it. Västra sida, Jimmy Pistol! Du kan promota en sopa till toppen, men han får aldrig någon respekt av vad som kokar på botten. Är ni fucking sjuka i huvudet eller tror ni på tomten? Ni är fan bara humor i koppen. Ja tack. På höger sida, Matti Samara! Jag vaknar upp på golvet bredvid sängen. Tänker inte försvara mitt beteende. Skit händer. Och det är kul att dricka sprit i skitvänder. Snea blickar i glintan som behövs för att skit händer. DBS Jönköping Free Adi. Martin, du får välja. Krona. Inte krona. Du får välja. Din senaste battle var nog som ditt sexliv. Vi väckte minnen och sånt. Alla tyckte du var kef. Ändå lät de dig köra färdigt. Och efteråt fick du ingen respons. Så varför spelar du den kaxiga typen? När du 90% av din tid byter bajsiga blöjor och torkar kladdiga spyr. Man, du har inga riktiga vänner ens. Kanske på Facebook. Jimmy blev face-rapad när han var liten. Ja just det, då fanns inte Facebook. Du förstorar upp dig själv som att du käkat svamp i Super Mario. Ametist bad specifikt om dig och Shazam, för ni två har ansikten för radio. Jag levererar eld med bars, du är harmlös som ett äldre par. Dina bars måste vara pacifister. De slår inte ens om det vore självförsvar. Och sist vi kickade var mitt namn längst upp till vänster på affischen, ditt längst ner till höger. För du är den sämsta rapparen man kan hitta från längst upp i Norrland till längst ner i söder. True story. Tack! Martin Samora, en gangster från Småland, men det enda som är beef med dig är att dina framtänder bråkar. Martin Samora! Yeah. Martin Samora, du har haft världens lättaste battles. Vilken av dina matcher var svårast? Kudin, Sabotoff, kinesen eller han som stod i parken och choka? Egentligen ska inte jag behöva möta en sopa som dig, för du förlorar mot killen som förlorar mot killen. Som förlorar mot mig. Och låt mig förklara för de som inte tittat eller hört det. Jag vann mot Grizzly, som vann mot Tete, som du blev piskad av i Götet. Men han spelar cool som fan och gör det jävligt pretentiöst. Med tanke på att han är en helt vanlig svennenörd som bara snackar om att han bäcknar och att han säljer grönt. Men jag har sett ett shit. Hälften kvistar, resten frö. Du har aldrig varit ute på gatan och fifflat. Det närmaste du kommer grönt när du lägger oregano på pizzan. Och du är bara häftig när du sitter vid datorn och twittrar och det finns alltid en bunker full av skit bakom en fitta. Matti, du borde hållit dig till att vara en åskådare. Varför tog du klivet in i leken? Brudar kallar honom Jimmy Pistol, för hans kuk är 9 mm. Från mixtapes till battles, du kan se mig expandera. Om din son består av 50% dig,
måste han vara semi-retarderad. Att alla skåningar kunde röka var något jag trodde jag svär. Tills du battlade Grizzly, drog en rad om bongblås och gjorde så här. Battla mig och chansen du har är minimal. Du är en rar familjefar och ditt namn det närmsta du kommit vapeninnehav. Så ge mig pistol, inte den snubben man ser i en gatusmart krets. Inte den snubben brudar ser och tänker jag vill ha sex. Om man gör en lista över rappare som har en galet bra text, dyker ditt namn inte upp som i ditt faderskapstest. Vänta! Så det du borde lära den lilla pojken är bli aldrig som Jimmy Pistol. Det är som att du vägrar att växa upp, för vi kommer aldrig se Jimmy bli stor. Shit. Och allt du någonsin lagt över beats har varit otajt. Det här är enda gången man borde ta med sig en kniv till en pistolfight. Så jag kuttar upp det här på plats tills bara bitar är kvar. Sen lägger jag pistolen i en påse. Bevismaterial. Det var en sak du glömde. Det var mig du skulle battla, men du mot min son hade kanske varit en bättre matchup. Och om du tror du slår mig i en battle, så är det fucking störd. Den enda tävlingen du vunnit över mig var vem som knullade din mamma först. Och jag vill inte göra dig uttråkad, men så mycket inavel som du utstrålar är det så jävla uppenbart att du och din pappa är buksvågra. Och jag behöver inte ge han en box så att han skalle blir inslagen. Jag bara biftar som third eye och han faller av vinddragen. Men mot två i styrka var du faktiskt bättre än väntat. Det var jävligt kul att säga att vi har stått och bråkat om vem som var svenskast. Så jag lägger Martin i en låda. Äntligen hemma. Du är ingen gangster. Du är ingen gangster. Det enda du har skjutit är ditt armbäck. Enda kriminella du har gjort är att hooka brudar med ett falsklägg. Bjuder dem på klassfest och försöker knulla dem ute på en parkbänk. Och när hon var inte våt, det var du som hade handsvett. Fråga Mora, det finns ingen jag duckar. Du kan dissa mig för vad du vill, men ingenting funkar. Men jag har hört att när du kollar mina battles brukar du sitta och runka. 9 millimeter, din mamma tyckte att jag skulle heta Jimmy Bazooka. Jimmy Pistol, du är en asdum rappare. När du körde tag team med Shazam såg du ut som hans bakgrundsdansare. Så fuck alla andra. Du och Shazam vill bara kramas och klappa varandra. Ni var fett söta ihop sist i likadana jackor för att matcha varandra. Chansen att du vinner här är en på en miljon. Alltså fett liten. För du ser ut att vara Criticals tvillingbror, fast efterbliven. Att se din senaste rond mot ohund och ögat var sjukt jävla plågsamt. För du trodde du var begåvad, men du vaknade upp i en dubbelmacka, för du fick kuken av båda. De dödade din karriär och du visste om det. Det är därför du höll en tyst minut för dig själv hela sista ronden. Om man glömmer bort sin text så ska man kicka det från skallen. Fast hos Ametist så blev du tyst och bara viftade med handen. Mannen, din brud är så billig att jag kallar henne Maxi. Din son kallar mig morfar för att hon kallar mig papi. Och du, hey, du är inte från Malmö, du är från Burlövs kommun. Befolkning 16 000. Där var du säkert byns mest fräcka buse som inte ens var rädd för snuten. Men så flyttade du till Malmö, var lite kaxig. Fick fett på truten och blev nästan skjuten. Så du låste in dig i ditt hem och började skriva bars och blev Jimmy Pistol. Han som droppade så fett om kuken. Han... Du är chanslös som ett flygplan som jagar UFO:n. Din videoblogg bevisar att du saknar humor och att du borde satsa på något annat som världens smalaste sumo. Nej.
Han är största hustlaren i Småland. Det låter ganska häftigt, så jag bad han hooka mig med cola. Han kom tillbaks med fucking Pepsi. Och bäst av allting är att jag brukar bedöma dåliga rappare på en skala mellan 1 och Martin. Men du skriver faktiskt helt okej. Men det spelar ingen roll hur fet texten är, för du felar varje gång på grund av sättet som du lägger det. Och Dennis är... Det är någon som är överhypad med sån jävla koll på grindtime, men han har ändå inte vetat att hålla sig från att bajta. Dagens fucking sanning, någonting som måste sägas. Det måste sägas. Det måste sägas. Det måste fucking sägas. Och för mig är det den största gåtan på länge, hur du kan hålla så högt men ändå flowa så enkelt. Och nu kommer du använda som dåligt exempel. Okej, det tejpar skit, men det gör väl inget. Det var inte rätt så att jag väntar in det. Men det som gör mig ilsken är att du släppte skiten med All Your Ones vers fast den inte ville. Och du säger att ni är bästisar, frontar som det var något. Inte så jävla konstigt att han håller dig på avstånd. Martin, det är någonting som du inte riktigt har förstått. Du och All Your One är lika mycket boys som Critical of Choice. Det är sant! Men han rappar det blåa skåpet och tror att han är fetast i världen. Men då de spelar på kägel fick Martin lägga en vers på hela konserten. Och du ska inte ens vara med mot Wu-Tang. Shit man, jag tror fan de tar dig i röven. Det är klart att du är lamast vid höger när de har lämnat den svagaste soldaten och döden. Eller hur? Det är inte sant. Det är inte sant. Yo! Hela din fucking stil är på gränsen till idioti. Martin, vila i frid, för jag är än en gång vinnande från mejeriet. Favorit är repris. The ultimate love for the Ozone battles. Stor shout out to the ring battles. Stor shout out to base mentality battles. Dirty Gorilla Brick Essay. Check that shit out. We got what you're doing now, whatever. Yes! Vi är tillbaka, Lund make some noise, var riktigt fett gewoon. Stort shout out till DirtyGorilla.se. Kolla in deras grejer, övertunga. DubCNN, Digital Dirt, The Ozone Battles.com. Mina damer och herrar, vinnaren av den här battle 3-1. Jubi Stort! Skojar du, nu blir det allt alltså. Yes, jag är tillbaka här. Ska döma Jimmy Pistol mot Martin Zamora. Har druckit en öl för att inte vara så nervös här inför kameran. Funkar sådär. Jag gav den här till Jimmy Pistol. Jag tyckte att båda två var sinnessjukt grymma den här. Det här är fan med en av de bästa battles vi någonsin haft här. Så att Martin Zamora låser den här säger ingenting att han är skit, för att han är en av Sveriges bästa utan snack. Jimmy Pistol överraskar verkligen. Jag har alltid gillat Jimmy Pistol sen han körde mot Grizzly. Och han var bättre nu än någonsin. Så han var helt sinnessjukt nu. Alltså... Jag tycker nog egentligen att han hade alla ronder. Han höll på att losa den tredje ronden när han glömde bort texten lite grann där och det blev lite antiklimax. Sen kom han tillbaka med de här grejerna om All Your One, som jag vet inte om det är sant eller inte, men det kändes fett som fan att ta upp det. Faderskapstestet som den raden som Martin Zamora drog, den var skitfett. Och sen den rebuttern där med min son hade varit en bättre matchup. Alltså det var många skitgrymma rader. Jimmy Pistol fick det, men båda två var sinnessjuka. Och det här antagligen en av Ozones bästa battles. Tack för mig, fuck you, hejdå. Speakern här, vi har precis sett Jimmy Pistol mot Martin Zamora. En bra match, men jag satte min röst på Jimmy Pistol till slut. Och det var för att jag tyckte första ronden tog Jimmy Pistol. Martin Zamora inte var så lika vassa punchlines. Andra ronden tog Martin Zamora igen. Jag tyckte Martin Zamora tog nästan andra ronden. Han hade riktigt feta punchlines. Och tredje ronden tog sen Jimmy. Och då hade båda bra punchlines. Men jag tyckte Martin Zamora var lite mer ospecificerad. Lite mer så, jag dödar dig punchlines.
medan Jimmy Pistol hade mer relevanta punchlines, mer alltså scoop som han tog fram liksom. Något som jag tyckte var fett i battlen var också att båda refererade mycket till gamla battles, vilket alltid är roligt. Något jag saknade var dock rebuttals, som jag tycker saknas helt enkelt. Yes, det var jag. Och jag sköt Lincoln också. Andreas, Dirty Gorilla. Mycket jämn battle, tyckte jag. Samora hade en bra andra rund, men Jimmy Pistol tog hem det i tredje. Hade mycket bra punchlines.